I det första Apojaure-förhöret berättar Quick att han begått mordet ensam. Men åklagaren har sagt till sig på Pentinen att testa ett namn på Quick. Känner du någon person som heter Johnny Larsson? Det är inte ett obekant namn, men... Vi talar här om ett dubbelnamn, Johnny Larsson Auna. Associera till en person, men jag tror att jag associerar fel. Men i nästa förhör har Quick en helt ny historia. Han säger att det är Johnny Larsson Auna som kört honom till Apojaure där de gemensamt dödat holländarna. Trots alla oklarheter i Quicks berättelse kvarstår misstankarna mot Johnny Farebrink när det bara är dagar kvar till rättegången. Men det finns ett bevis som åklagaren inte kommer förbi. En journalanteckning som visar att Johnnys hustru Ingela körts in till Södersjukhuset i Stockholm den 13 juli 84. Hur såg du på den här handlingen som kom fram? Det var ju en helt korrekt handling. Sa, han har ju ett alibi. Det finns ju inga möjligheter att han kan sitta och åka upp eller ner. Han måste och samtidigt vara på Södersjukhuset. Den 28 december 95 läggs åtalet mot Johnny Farebrink ner. Men Quick döms en månad senare. Och i domen står det att han kördes till Apojaure av Johnny som utpekas som medhjälpare vid mordet på det holländska paret. Johnnys namn nämns 26 gånger i domen. Nu får du chansen igen. Ja, tack så mycket. Vi har en fråga om Apojaure-domen. Ja. Kanske lite snabbt kan bara dra för alla vad det handlar om. Det är ett dubbelmord uppe i Apojaure. Och Quick erkände och blev dömd i tingsrätten och sen fick han ju all resning och allt det här då senare. Om jag har förstått dig rätt så har du, när du granskade hela Quick-utredningen 2006, så kom du fram till att det var ingen fel på Apojaure-domen, den var bra. Ja. Okej. Okay. I domskälet i Apojaure-domen så framgår det att Thomas Quick Sture Bergvall hade en medgärningsman som körde honom till och från mordplatsen. Mm. Din kollega Christer van der Kvast, han har totalt avfärdat att det kan ha varit den här medgärningsmannen. Fullständigt. Jag har handlingen här. Det har han inte. Inte? Nej. Utan vad Christer van der Kvast säger är att det kan ha varit en medgärningsman. Det kanske. Jo, men inte den medgärningsmannen, den specifika Johnny Farebrink. Och det Nej. Står hans namn i domskälet. I domskälet står det att Johnny var medgärningsman. Nej, det står inte. Jo, det gör det visst det. Nej. Jo. Nej. Han kan ha varit det, men du kan visa det för mig efteråt. Ja. Ja. Säg det. Okej. Okay. Ja.